Den här är en Afrikas blå lilja som har städsegröna blad, det vill säga att den behåller bladen hela vintern. Och därför måste den stå ljust under vintern, men gärna svalt. Däremot inga frostgrader. Så att jag sätter in den i växthuset där jag håller frostfritt, kanske en 5 plus grader. Och där står den och vilar hela vintern. Jag ger en liten skvätt vatten någon gång då. Men max en gång i månaden behöver den. Här har jag en annan typ av agapanthus. Den heter klockagapanthus på svenska. Och den, som ni ser här, så börjar den vissna ner, och det är helt naturligt. För detta är en sort som vissnar ner på vintern och grönskar framåt våren igen. Som en vanlig perenn hos oss. Det innebär att den i allra södraste och varmaste delarna av landet faktiskt kan övervintra på friland. Jag har lyckats, men ofta så håller den 4-5 år och sen kommer en smällkall vinter och så dör den. Så jag har alltid några reserv i kruka så här. Och de får också övervintra i växthuset tillsammans med de andra. Men jag kan ställa dem mörkt om jag har under någon hylla eller under en pall eller någonting sånt, så går det utmärkt. För de behöver inget ljus under vintern eftersom de inte har något bladverk. Så i ett frostfritt garage, en källarförråd eller någonting, helst inte för varmt, gärna sådär precis över nollpunkten, mellan 0 och 10 grader, så trivs den utmärkt. Och så står den där och vilar hela vintern, och inget vatten alls till de här förrän man ser dem börja grönska igen på våren. Sådär, nu var den jättestora krukan också på plats. Alla mina Afrikas blå liljor in i växthuset. Här ska de stå hela vintern och skyddas från frost och kyla. Men jag kommer inte sätta på det här bubbelplasttältet som hör till det här övervintringsrummet riktigt ännu. Jag kommer att vänta tills det blir kallt på riktigt. När det närmar sig frostpunkten på nätterna, då sätter jag på tältet. För är det fortfarande plusgrader ute, ja, då är det lätt att in i sånt här tält så blir det förångaste, växterna andas och sen blir det mögel och svampar och en massa fula blad. Det vill jag inte. Så därför väntar jag med det allra sista någon vecka typ. Och man får hålla koll på temperaturerna på kvällarna och nätterna, följa väderleksprognosen och så. Och det är det värt. Sen kommer också sätta in en frostvakt här, en fläkt som håller minusgraderna borta. Men även det väntar jag lite grann med.